Jaha, August Berg, back in Skånerinken. Hur är det här då? Nej, det känns bra att vara tillbaka här faktiskt. Jag hade ju en rolig säsong här förra året, så absolut, det var kul att vara här. Det hade vi med dig också faktiskt. Ja. Gött att höra. Ja, tillbaka till Leksand då. SHL-spel, tankar kring det här bara? Nej, det ska bli grymt kul. Vi har ett bra lag i år och jag tror vi kan komma längre än förra året. Så det är bara att kriga ännu mer för att få en plats i laget. Ja, känns som en bra lag. Men hur har ni kommit igång i år med laget? Jag tycker vi har bra sammanhållning. Mycket utlänningar som har kommit in nu som är trevliga allmänt. Så skön lagstämning. Och sen bygger vi mer och mer på vårt spel nu, så jag tror det kan bli bra i slutändan. Det matchen idag så körde ni mer eller mindre över Vita Hästen, men det kanske inte säger så mycket ändå. Men vad var tankar kring det? Nej, jag tror det är viktigt att vi får in de här snabba puckarna i början och sen ja, spelar vi efter det. Vi torskar nu på uddamåls matcherna innan, men så det var skönt med en vinst här nu. Ja, man kan ju behöva det om man går i vägen flera gånger sådär. Ja, precis. Så en vinst var skönt idag. Skoda Trophy. Vad tror du om det här då? Vad leder det här till? Ja, jag vet inte riktigt hur det blir här nu på söndag, men finalspel blir vi på väl om Malmö eller de vinner här nu. Men jag tycker om den här turneringen. Det är bra uppstyrt och många bra lag, så det är kul. Ja, det har varit ju två lag extra i år också, som mycket SHL-lag. Ja, men det höjer ju lite kanske mer trycket på själva turneringen också, att fler kända lag, stor lag, så det är kul. Vi backar tillbaka till Leksand igen. Vad har ni för målsättning i år? Hur har ni lagt upp det här? Jo, men vi ska komma så långt som vi bara kan. Slutspel är alltid ett mål och jag tror absolut vi kan nå dit i år. Ja, vi önskar er stort lycka till, så får vi se var det landar. Ja, tack så mycket. Tack själv.